Jag var 20 år och han var min första chef och superhjälten på mitt första jobb. Han blev min extra pappa och tillsammans med sin fru var de låtsasföräldrar inte bara till mig utan till många andra unga människor som sökte sig till storstaden Stockholm. De var enormt inkluderande, älskade unga människor som gillade kläder, dans och trender och jag var en sån. Själv är han bilden av change. Han gick från kostymnisse till utrikesdepartementet, till jeanskung för gul och blå, till en helomvändning via en allvarlig cancerdiagnos, till överlevnad och inre hälsa. Jag pratar om Lasse Knutsson som idag heter Vedam och driver kursgården Bara Vara i Dalarna. En man som har blivit en guru i förändringsbenägenhet. Förändringarna finns väl någon... De är inte bara uträknade utan det finns ju någonting händer. För de flesta av oss, särskilt i den här världen, att komma upp hit och in i den här världen så behöver man ofta en spark i ändan helt enkelt. Min tidigare förändring när jag lämnade UD och det blev gul och blå av det var ju väldigt annorlunda så att säga, i och med att jag inte hade några rötter i UD. Jag kände att jag var på fel ställe, men det var så att säga fint i omvärlden och jag hade uppnått det där som man skulle studera till och eftersträva efter mina föräldrars ambitioner och så vidare. Och så kände jag att det här kan inte vara slutet av livet. Utan, så när jag kom förbi i London och såg den här killen, jag kommer aldrig glömma han som hade lite hår ner på öronen. Och gick på Carnaby Street så sa jag, wow! Yes. Och om det är någonting jag är stolt över i livet är det just att jag gjorde den förändringen då. För den var så mot hela min uppfostran och alltihopa. Så att gå från då utrikesdepartementet ner och ställa mig Birger Jarlspassagen med konstiga kläder på mig. På en gång så var ju, hade jag förmånen att vara med om hela den här gul och blå tiden. Det var ju nästan 30 år, va? Så att det kändes ju klart. Ja. Och så när du hamnar i 60 år så är liksom livet klart på något sätt också. Man blir rätt överflödig och barn har flyttat hemifrån och gul och blå var avslutat. Vad ska hända nu? Och då fick jag cancer och som sonen Sebastian uttryckte, cancern blev pappas nya projekt. Det var rätt mycket så. Mm. Jag började då läsa en massa om cancer och sen så gled jag över i mer andlig litteratur. Och sen så upptäckte jag en helt ny värld. Sen så fick jag tipset om den här kursgården Mullingstorp där jag upplevde då min första kurs. Och det väckte så otroligt mycket, vilket förvånade mig, det väckte så mycket sorg. Ja. Så mycket tårar, så mycket sorg. Men jag sa, wow. Var kom allt det här ifrån? Jag visste inte om att det där fanns i mig. Liksom. Så jag, hade liksom, jag har varit duktig och liksom, man ska ha stiff upper lip och allt det där. Och leva ut i livet vad man tror att omgivningen kräver av det. Så att, och så plötsligt kom någonting som kändes väldigt äkta in i mig. Som bara välde ut. Som gammal anställd så har jag aldrig upplevt dig som stiff upper lip. Jag tycker att jag har sett det där... Både sorgen och känsligheten i dig hela tiden. Men kan det vara en generationsfråga också? Att det är nog rätt mycket då. För att jag också berättar det här på Bara Vara också. Att när jag var på en gång på Radiumhemmet så träffade jag en gammal flickvän där. Ja. Och då håller man på att bli gammal när det hände. Hon sa just, Lars, jag undrar så hur skulle det gå för dig i livet? Du som var så känslig. Ja, känslig så att säga. Jag hade inte kontakt med det själv. Men det kanske var mer naturligt för många människor som stod mig nära runt omkring. Men det jag tycker bäst om hos mig själv, det är ju min känslighet. Mm. Men den har liksom inte kommit mig nära först nu. Eller som vi säger här, så det, den där lilla killen är inne i mig. Det är honom jag har mött. Va? Han är ungefär 3-4 år alltid naken. Jag tycker väldigt mycket av honom. Mm. Så i mötet med honom så har det kommit fram någonting helt annorlunda. Och det kan man bara vara tacksam. Va? En tredjedel av livet... typ kvar. Så ja. Plötsligt kommer det nytt. Hur reagerade du när du fick ditt cancerbesked, ditt första? Var var du i livet då? Då var jag på gul och blå fart. Och då reagerade jag egentligen inte särskilt mycket för att jag är uppvuxen i en läkarfamilj. Och cancer var då sjukdom som alla andra. Det fixade med doktorn. Det var ju deras uppgift och det försökte de väl också i och för sig. Men de tog bort en rätt stor bit på ryggslutet. För att det skulle bli rent. Men de förvarnade mig också om att det kanske inte skulle bli det. Hudcancer eller? Ja, malignt melanom. Mm. Det tog några år och sen så blev jag nedkallad till Radiumhemmet och sa att nu har det spritts i kroppen. Och malignt melanom som sprids i kroppen var inte bra. Och jag lyckades få dem då att mer eller mindre på deras språk tala om
att ungefär 12 månader kvar att leva. Då insåg jag plötsligt att okej, nu var det dags att packa ihop resterna av gul och blå och ta cancern på allvar. Mm. Alla de här tumörerna som har opererat bort, de har jag hittat själv. Och så när jag sover då på natten så sätter jag fingret där för att någonting säger till mig. Och så hittar jag den där. Och ingen säger emot mig heller när jag säger men det går inte vetenskap att bevisa och så vidare. Och därför när jag var i Indien på sjukhus då sa de ju att bota cancer, det gör du där borta på English Hospital. Men vi kanske kan förstå varför du har fått cancer. De masserar ju då tycker vi. Och massor med oljor och sen ska du sitta och göra ingenting till nästa dag. När de oljar in och masserar igen och så fick jag handrullade piller. Med lite farbror utan tänder som var väldigt stolt över. Han var där och tittade. Han hade en maskin som... Han stoppade ner massa av örter och sådär. Så han hade en maskin som fick fram en lång slang så här. Sen skar han där. Så rullade han piller. Och där kände jag mig som en golden retriever som ligger på rygg så här. Och de oljar mig och tar i mig. Och har vita tänder i leendena. Och hur mycket tid som helst. Och på Karolinska så har de maskiner och ingen tar egentligen helst om de kan slippa. Mm. Och de har en kvart. Mm. Och det väckte en väldigt grundad kärlek i mig för Indien. Mm. Har du cancer fortfarande? Är du frisk idag eller håller du koll på dina? Jag betraktar mig som frisk. Ja. Man blir ju aldrig friskförklarad, men jag har gått på koll varje månad i typ 15 år eller sådär, på Radiumhemmet. Jag känner mig väldigt lugn inombords idag. Så jag har hamnat där med mig själv och blir lillars och sådär och bra. Och då känns det som om signalverket i kroppen har skickat det här beskedet till cancern också. Att okej, nu har vi kommit fram dit till någon slags plattform så nu är det lugnt. Och skulle jag börja stressa upp igen eller börja hända så kan cancern kanske börja komma tillbaka. Mm. Det var ju extrema kontraster från en modevärld för dig. Mm. Men finns det likheter också? Timing. För mig den klara likheten är att när jag öppnade gul och blå var ungefär samma känsla som när jag öppnade vara. Det var precis i rätt ögonblick. Alltså. För att det skulle kunna uppfattas som väldigt konstigt och new age och spaceat och flummigt och allt möjligt sånt där. Men det väckte ett behov som stod där precis så samtidigt så att säga. Det blev snarare en conversation piece. Och... Finns det inte någonting underbart också med att saker faktiskt har en linje? Jo, början och slut. Och det stämmer väldigt bra med mig så att det var början och slut. Jag var precis 30 när jag började gul och blå. Så var gul och blå ganska exakt 30 år. Och nu har jag gått snart 20 år på den här sista svängen. Succén i gul och blå var en timing och bara vara en timing. Det är något intresse av människor som jag alltid har upplevt att du har. Den ingår ju i båda de här paketen. Nej, man kan både klä dem och se hur de mår inuti. Jag har faktiskt ett brev på väggen i mitt rum i Rättvik som jag ramat in. Det var en tjej som var här och gjorde en dörröppnare och sen skrev hon på ett litet brev till mig att när jag var 13 år då fick jag mina första gul och blå jeans och började livet. Ja. Nu kommer jag till dig 30 år senare för att lära mig leva det. Det är ju fantastiskt. Ja, det är så jättegulligt. Så det är jättefint.